Jesper, det är svårt nästan att ställa en fråga efter en sån här match. Det är, man förväntar sig kanske inte det här. Vad är det som funkar så bra idag? Ja, vi sett vår press väldigt bra. Vi är aggressiva. Vi ger dem inte så mycket tid på bollen. Och idag är vi mer effektiva, så då gör vi fler mål. Så att det är där vi har saknat tidigare. Det är framförallt stora skillnaden som jag sett från tidigare matcher, är att vi dominerar kanterna väldigt mycket. Alltså, din kollega Piotr gör ju väldigt bra på sin sida och tycker du gör minst lika bra på din sida. Har man spelat en annorlunda på något sätt, eller är det bara att det liksom sitter idag? Det är klart att de här stormatcherna så har man en extra nivå liksom. Men personligen så har det varit lite tufft efter min fotskada, där jag har haft väldigt tejpad fot och spelat med smärtstillande. Så det är först nu, första matchen idag, var jag kan gå ner lite på tejpningen. Så att det var skönt, och jag känner mig mer att det har hämmat mig lite i de tidigare matcherna. Så det var skönt idag att jag kände att jag är på väg och tillbaka och kunna liksom, röra mig så som innan den här skadan. Stort tack. Ja, tack. Sead pratade precis med Pierre, som sa att som såklart säger att det är en otroligt bra match. Det gör ju även du. Vad tycker du, om vi börjar där, din insats idag, hur ser du på den? Nej, men den är okej. Hårt jobb. Sen så vill jag ju skapa mer framåt. Men känner väl att jag gör det okej när jag har bollen. Sen så var det ett eller två lägen i första halvlek där jag kunde ha fått den. Där jag hade varit fri. Men så är det ibland. Men jag jobbar hårt liksom och gör det okej när jag har bollen. Sen så kommer lägena. Så ingen stress. Man ser det så hela. Det är ju en match som kanske inte så många förutspådde att vi skulle helt dominera matchbilden. Mm. Är man på något sätt förvånad, eller är det liksom, fick ni matchen dit ni ville? Ja, men det är ju lite så, utan vi går ju 100% i varje position liksom. Vi vinner bollar högt och det gör att vi kan att vi får självförtroende. Och sen att vi kan hålla det i så länge i matchen mot Malmö, det visar på hur starka vi kan vara, och jag tycker vi borde ha fler poäng. Vi har haft lite marginaler emot oss. Mot Elfsborg så hade vi två stolpar, men idag så sitter de, och det kommer vara så i fotboll. Ibland så går den in, ibland så går den ut. Många supportrar säger att det här var verkligen en måste-match att vinna, och tack gode Gud för att vi gör det. Finns det någon chans, eller så här, vi som supportrar hoppas man såklart att det här ska vara början på den riktiga säsongen, när vi verkligen tar de poängen vi ska. Hur är känslan i truppen just nu efter en sån här match? Jo, men det är klart, vi är ju alla glada liksom. Vi känner ju, som jag sa innan, att vi skulle ha tagit fler trepoängare. Och nu så är det bara att bygga upp på det här liksom. Malmö hemma, att vinna med 4-0, det är inte många lag som gör det. Stort tack sen. Tack. Ja, det är lite svårt att säga. Jag märkte att de vi pratade med tidigare, det är svårt att inleda en intervju när man gör en sån här match och veta vilken fråga som är bäst. Så man kan bara börja med den spontana känslan efter en sån här jävla målfest egentligen. Fantastiskt. Att få fira det här hemma och vinna med 4-0 mot Malmö och få glädjas med fansen, det är en otrolig känsla, och jag tror att alla djurgårdare mår prima idag. Vi kan börja där med fansen till exempel. Det var ju en ganska spektakulär inramning och bra tryck på läktaren. Hur märker man av det från planen? Nej, men som sagt, det är klart att det är därför vi som bäst hemma, supportrarna här hemma, är otroliga, och de ger oss det här extra stödet som vi vet att vi blir så mycket bättre av, och det är gåshud från minut ett, och redan när man kliver ut på uppvärmningen egentligen så liksom får man den här extra energin, du får den här tändningen, och sen när man kommer ut hit fullt inramat Tele2 med massa djurgårdare, det är en obeskrivlig känsla. Om man ser också med mittfältet idag, det är fullkomlig dominans stundtals egentligen. Efter 20 minuter så är det ju du och Schiller som har lekstuga i mitten. Vad gör ni som Malmö inte gör i mitten idag? Nej, men jag tycker att vi börjar matchen generellt lite sisådär, vi känner på varandra, och det, så är det oftast inledningsvis, men sen så tycker jag att vi tar över taktpinnen och kör över dem, inte bara på innermittfältet, utan jag tycker i stort sett över hela planen. De har knappt en målchans på hela matchen om jag inte minns fel, och
vi gör fyra mål och har mycket mer bud på flera. Så att, jag tycker att det här är en otroligt bra insats från samtliga. Hur rolig var sista kvarten att spela? Nej, fantastiskt. Du kan spela av en 4-0 ledning och här hemma, och supporterna är fantastiska. Så att, återigen, gåshud. Stort tack. Tack själv. Kan jag börja med en kul match att spela, kan jag tänka mig. Hur kändes den att spela på riktigt? Jag tycker att vi spelar jättebra. Alla var jättepåkopplade, alla tog ett stort ansvar, och då funkar kollektivet också extremt fint. Så det här, vi är stolta över prestationen, jättenöjda över resultatet, och känner att vi får lite medvind i seglen nu och ska bygga vidare på det här. Mittfältet har ju kanske i säsongsledningen känts lite, man har haft lite frågor där, men idag var det ju klassskillnad. Det var bland det bästa man sett. Vad är det som verkligen fungerar så bra idag? Nej, vi har hittat, så vi har ju spelat länge tillsammans, men vi har inte liksom helt på något sätt fyllt utrymmen på det här mittfältet rätt hittills, tycker jag. Att vi har blivit för statiska idag liksom. Hittar vi luckor och vi täcker upp efter varann och vi spelar tillsammans, och då ser det ut som det kan se ut som när det är som bäst och när det funkar. Och det här, du har helt rätt i det, att vi har inte varit nöjda så som vi har spelat på mittfältet hittills, men idag är vi nog nöjda över prestationen, och liksom laget så vill vi fortsätta så här och nu ta sex poäng av de sex möjliga innan uppehållet. Om man ser till matchbilden, innan 1-0 så kändes det från läktarhåll i alla fall att man var lite osäker, och det var som en match mot Malmö brukar se ut. Men efter 1 och framförallt 2-0 så är det ju, det känns lite som att de lägger av och vi sätter in 2-3 växlar till. Hur lyckas vi hålla bort dem från att göra mål, och hur lyckas vi göra fler och ta över matchbilden fast vi ganska tidigt tar 2-0-ledningen? Malmö är duktiga på att liksom stänga motståndaren till ena sidan, och det lyckades de kanske i början av matchen. Vi hade inte tillräckligt med rörelse, så vi vågade kanske inte spela de bollarna, de lite obekväma bollarna som man måste hitta för att kunna byta sida mot Malmö så de inte får bett i sin press. Det lyckades de inledningsvis, men sen hittade vi de där luckorna och sen fick vi den där platsen, och sen liksom öppnade sig spelet upp mer för oss. Men det här, det som du säger, Malmö inledde starkt och vi var inte helt där och då så på det sättet vi ville, men sen växte vi in i matchen, och sen efter en kvart i första halvleken så hade vi, tycker jag, jättebra kontroll matchen igenom. Hur skönt blir det att gå och lägga sig ikväll efter en sån här match? Nej, jätteskönt, för vi har jobbat stenhårt för att få spela och sitta. Jag tycker att det har funnits liksom bra grejer i vårt spel, men vi har inte liksom lyckats att spela 90 minuter bra i år kanske på det sättet som vi har velat hittills. Och nu lyckades vi med det, så det är ändå liksom sådär att processen leder till någon sorts resultat, och det ger oss självförtroende och det ska vi bygga vidare på. Stort tack. Tack. Vi kan börja med, som vi sagt till alla, det är en citattecken rätt så bra match idag. Vi gör väl allting rätt. Från ditt perspektiv, vad är det som fungerar idag? Jag tycker vi kliver ut energiska och högpressspel och tempo på bollen. Det är Djurgården som vi vet att vi kan vara på hemmaplan. Så som vi ändå var stora delar av förra våren, förra året, då vi var så himla bra. Så det är väldigt skönt att ha kunnat hitta tillbaka till den formen. Och även att vi kan vinna matchen nu med 4-0 är ju fantastiskt. Vi har spelat bra matcherna innan här, men kanske inte riktigt fått med oss det vi velat ha. Så, nej, det är jäkligt skönt. Ditt mål, svårt att se från läktarhåll längst bort där, men hur ser du på ditt mål idag? Men det är fantastiskt. Jag följer med upp anfallet och Mange får bollen i en farlig yta utanför straffområdet. Man vet att det är bra leverans när han får bollen med sin vänster fot, så jag försöker finna mig på bortre och leveransen kommer helt perfekt. Och jag ser att deras back försöker att nicka bort den, och då fattar jag direkt att om jag kan ta motorn på bröstet neråt så har jag tid att göra det. Så kyligt nog gör jag det och drar till den på volley instinktivt. Får det låta som att det är väldigt enkelt att göra det där, men... Nej, men enkelt är det såklart inte, men det är lätt att bli... Jag hade nog 9x10 också blivit lite stissig och försökt nicka den på en touch, men jag vet inte vad som hände där. Det flög i mig någon superkraft som såg åt mig att ta emot bollen.
Men det är väl lite, känns som genomgående temat under matchen, för alla bollar i princip sitter där de ska. Joels mål är ett drömmål liksom, som kanske många matcher går stolpe ut eller liksom, tio meter över från vem som helst. Allting sitter idag och det är liksom flyt hela matchen igenom, eller skicklighet såklart. Vad är det, liksom många månaders gnuggande som till slut ger resultat, eller har man liksom finslipat på någonting extra de senaste dagarna? Nej, men det är som du säger, det är lite marginaler med oss såklart, men vi har samtidigt haft det emot oss de senaste matcherna tycker jag. Och det har vi i laget sagt också, att vi spelar fantastiskt bra och vi skapar mycket och vi gör liksom i stora delar bra matcher, men får inte resultat med oss. Så fortsätter vi spela så här så kommer det att visa sig i längden resultatmässigt också. Så att vi vinner idag, det är inte förvånande. Så det, ja, jag vet inte, det kändes som att det var att vi alla väntade på det och idag kom det. Det var väl avslutningsvis också, vi sa det från läktarhåll idag, att det här är en match som verkligen är ett måste. Att så här, vill vi vara kvar i toppen och kämpa där så måste vi vinna idag. Hur kände man innan matchen? Hur viktigt var matchen för er? Ja, det är fortfarande tidigt på säsongen så det är kanske lite väl stora växlar att dra, men självklart är det en viktig match, alltid när man möter topplag, och det här kommer ge oss självförtroende boost, vilket kan gynna oss i längden här ett par matcher framöver också, så det är klart att det är jätteviktigt, och jag tror laget behövde det efter ett par knackiga resultat på sistone. Hur var stämningen i omklädningsrummet efter matchen? Magisk, det var nog topp tre sen jag kom till Djurgården. Vilken är topp ett? Men det var Malmö förra året också fint. Men den är högt upp. Ja. Kul att höra, tack så jättemycket. Jag vill köra en dubbel intervju eftersom ni lär bara eftertraktade av alla andra. Vi kan börja med dig, Isak. Vi pratade om det för några matcher sedan, att du gör ju en enorm utveckling från när du började Djurgården och till och med i år. Och idag fortsätter du sitta på alla plan. Du gör ju en otrolig insats. Hur ser du på din egen insats idag? Ja, tack så mycket. Nej, det känns bra. Det känns som att, som jag sa efter, vilken match var det Helsingborg eller? Vi snackade. Så känns det som att jag har alltid mitt spel i mig. Det handlar bara om att få ut det på plan. Och med speltid och kontinuitet så kommer det bara mer och mer. Så det känns som att det bara går framåt för varje match som går. Vi kommer till din insats också, Joel. Men om man börjar med laginsatsen idag. Vi snackade med, tror jag var Rasmus som sa att marginalerna verkligen är på vår sida. Att man liksom får allting sitter idag. Och liksom det är de bollarna som kanske hade gått utanför eller passning som inte hade suttit. De sitter varenda gång idag. Vad är det som egentligen funkar? Hur lyckas man ens vinna med 4-0 mot Malmö som ändå är ett topplag oavsett hur många spelare bort de har? Mm. Nej, det är ju så i fotboll. Det är ju små marginaler och man får ju försöka jobba för att göra dem, få de marginalerna på sin sida, så att säga. Och det känns som att Helsingborg-matchen så klaffade det inte riktigt defensivt där första 20. Vi släpper in två snabba, men gör det bra offensivt. Jag har två mål med bud på flera. Och sen kommer Elfsborg-matchen där vi täpper till defensivt men inte riktigt får in bollen. Så det känns som att det blev en mix idag, att allt klaffade helt enkelt. Och Joel, du kom ju in i andra halvlek där och ett ganska trött försvar såg det ut som från Malmö sida. Du fick göra lite som du själv ville. Vi kan börja med målet. Det är ju eller du kan ju förklara det själv. Hur tycker du att ditt mål är? Jag tycker mest att jag uppskattar passningen, för det, den är direkt, alltså vi vet vad som händer. Så att jag behöver inte signalera eller någonting, sticker bara på djupet för han vet vart han ska lägga den. Sen nu när jag kollar på repris, alltså jag är inte så jättenära målet när jag skjuter, så att jag hoppades bara få en bra träff och ja, så small det. Målgesten var väl också rätt härlig, såg ut som att du hyschade kritiker, eller vad betyder målgesten? Det var mest, jag är här liksom, sov inte på mig, det är det. För att jag vet inte om du minns det, vi snackade ju det var väl augusti 2021 när du var så här att du inte kommit igång än, att det tar ett tag och att det kommer komma. Nu känns det ju de senaste matcherna att nu har det kommit fram, att liksom nu får man äntligen se den riktiga produkten. Har du en bit kvar eller känner du att... Exakt, det var det jag tänkte säga. Alltså, det är skönt att komma lite igång, men det fortfarande finns ett litet steg till som jag själv tycker att jag har. Så att, jag hoppas att det bara fortsätter så som vi gör. Det viktigaste är att vi vinner. Det är då jag tror momentum kommer komma upp lättare. Så att man känner sig mer lättare på planen. Man kan vara sig själv. Så att, jag tror att det kommer komma fler.
Du gör ju ett väldigt snyggt mål idag, men jag tycker man också måste kolla på Isaks mål. Också ett drömmål. Eller vad? Det är klass. Alltså, klass-touch. Alltså, folk, alltså, du kommer in och no-look-shot, förstår du? Värsta grejen, man. Ja, nej, det var bara skyfflaren efter den där returen. Men ja, den satt fint den också. Det är viktigt att göra målen, även om de inte är så vackra. Men avslutningsvis då, hur går man och lägger sig? Och hur, liksom, hur njuter man av en sån här match till fullo? Det är väl, man får väl ta kvällen helt enkelt, varva ner och sen ta in allt. Man försöker också ta in allt på arenan så direkt efter match, för det blir så. Imorgon blir det direkt fokus på Kalmar nu i helgen. Så det går fort i fotboll, man får försöka njuta så mycket det går, men det är inte jättelätt så mitt under säsongen. Inramningen, rätt så fet inramning innan match med pyro och allting. Man pratar kanske inte så mycket om det, men hur ser man som spelare på liksom, när det liksom brinner till på läktarna så där? Jag älskar det, så jag gillar det här. Sen så finns det, jag förstår ju liksom, det kanske är så här, alltså, man kanske ska tänka lite på andra människor som kanske inte vill ha så mycket rök på sig, men jag tycker om det i vilket fall, så att jag har inte så mycket att säga än att det ser fantastiskt ut. Verkligen fantastisk inramning då, och jag tycker att det är lite det som är charmen med Allsvenskan, så att man ska hålla på och strypa det är jag inte så jätteför, men jag fattar, det finns alltid krafter åt alla håll, men jag gillar det. Avslutningsvis, Joel, din krage är fel. Nej, jag stört mig på det helt. Så länge man flyter på, vad ska jag säga till dig? Jag bryr mig inte. Alltså, det handlar inte om deluxe, det handlar om the mind. Jag ser det på den fejden. Ah. Nej, tack. Tack. Ja, Magnus, som kapten för ett sånt här lag, hur stolt blir man efter en sån överkörning? Mäkta stolt såklart. Jag tror jag sagt i alla intervjuer att det har varit en ära någonstans och det är den här, och vara kapten för det här gänget, det är liksom, alla stämplar in, alla kör, vi är liksom jäkligt roligt i veckorna, och det är klart att vi någonstans har letat efter den perfekta matchen, och det är klart att så som vi presterar idag är imponerande på många, många plan, så att det är såklart extremt roligt. För så här, vi har väl gått igenom med alla hur det har sett ut och varför vi spelar så bra, och jag kan tänka att du har väl också svarat på ungefär alla frågor, så om man kollar lite bort från det, man märker ju under spelets gång att du triggas ju och tycker väldigt mycket om publikens hets och ramser och allt däremellan. Hur ser du på publikens insats då? Ja, men, om vi har 5+ så har ju de minst 5+ också. Jag menar det, alltså jag sa det förut också, det är såna här kvällar man minns liksom, när det är grått i december, januari, och när det är långt till liksom seriestart, så det är såna här kvällar man vill uppleva, och man vill ju liksom, jag hade kunnat spela 90 minuter till liksom. Det är helt fantastiskt, det är liksom svårt att sätta finger på, det är liksom någonstans vi som är på planen, det är vi som liksom kan påverka spelet, men jag menar, vi hade inte varit någonting om vi inte hade haft alla djurgårdare på plats, och det är magiskt. Ja, men för det är väl också så som du säger, och när vi börjar matchen och vi ändå står mot ett Malmö som, även om de har skador och sådär, ändå är ett starkt lag såklart, och man måste dra på sitt bästa humör, så kommer ju Sofia Läkta med en ganska mäktig liksom, pyroshow och allt däremellan, och med högt tryck och allting där. Som du säger, det blir väl tungan på vågen och liksom det lilla extra man verkligen behöver för att få medvind under en sån match. Ja, nej, men det är klart att det är det. Jag menar, du vet, vi har spelat många matcher de senaste åren utan publik, och jag menar, jag pratar nog inte bara för mig själv, utan jag tror att det är väldigt många som lyfts utav det stödet vi har och den publiken som är på arenan, och jag menar, det är någonstans vi är en stor klubb, och vi är någonstans en stor klubb tillsammans, och det finns en anledning till det, och det är att vi har liksom mycket folk på plats, och vi många som bryr sig, många som älskar Djurgården, så att det är ju liksom vi också, så att nej, det är magiskt. Jag har nog inga fler frågor. Ni får åka hem och lägga dig. Tack så mycket. 4-0 idag. Hur ser du på den här matchen? Den här matchen, de är skit på jakklapparna. Sen kommer jag in med dem på turné. Spelar med dem. Äktiga målvakt. Det är jag. Vem är bäst idag? Bästa är målskyttarna. Gustav, Joel och jag tror nästa match så är Hamba nästa gång. Jag kommer att spela Djurgården nästa år med er igen. Det ser vi verkligen framåt. Ja.
Tack. Tack.